som man så välkommen tillbaka till en helt ny vlogg här på min YouTube-kanal. Och idag så kommer jag flyga ner helt ensam ner till Filip i Helsingborg. Det kommer bli en riktigt, riktigt fet video. Klockan är jättetidigt på morgonen och jag ska ner och rida mina hästar inne i åker. Men klockan är jättetidig så jag kommer nog inte orka filma något. För jag ska göra liksom same shit. Jag ska bara ner och rida lite snabbis. Sen ska jag hem, duscha, byta om och allt sånt där. Ska byta hoodie och grejer också. Det kommer bli riktigt speciell och rolig vlogg. Vlogg. Det kommer bli fett nice. Så jag kommer vara nere hos Filip i två nätter. Och vi ska spela in sjuka videos som kommer upp senare. Senare, inte kanske den här veckan, men någon annan vecka, så håll utkik. Men i alla fall, nu ska jag ner och rida mina kusar, så kommer jag snart tillbaks om någon millisekund. Och så där allesammans, nu så har jag kläder och jag har även packat allt så jag ska ha den här ryggsäcken. Och så ska jag bära runt på en hjälm. Och sen har jag liksom alla mina andra ridkläder i, och sen med andra bagaget. Det där är mitt handbagage, så jag har ett annat som har checkat in, jag har ingen aning. Så jag har packat allting och nu ska vi börja rulla till Arlanda. Så hype. Så allesammans, nu är jag här på Arlanda, jag har gått igenom säkerhetskontrollen och ska snart gå på flygplanen, vilket kommer bli sjukt nice. Snart så är jag hos Filip, så vi hörs när jag är framme. Och så här, nu har jag kommit fram och jag håller på att vänta min väska. Så kommer vi ut här snart, så jag ska ta den. Sen ska jag gå med Matt och Filip vid ankomst, entrén var nu det ligger. Så jag får lista ut det. Men jag ska ta min väska nu, så tjena. Och så är allesammans, nu har jag landat och här är jag, Filip. Tjo. 2 veckor var. Ja, nu ska han pruta till sig något. Kolla, här har vi en DJ Mavic. Nej, Spork, jag har ingen aning. Tjena. Jag är 65 år, vill jag liksom inte kolla tillbaka när jag gjorde bajsvideo typ liksom. Är det gott? Det är mycket gott. Blå typen, sponsra. Och så allesammans, nu har jag kommit hem hit till Filip. Tjo! Tjo. Du kanske borde med Tjurda också. Va? Tjurda. Du kanske borde börja med det. Tjurda! Åh, jävlar, det här går inte bra. Ja, men nu har vi tagit in hästarna och nu ska jag in och lämna mina grejer, så hörs vi där inne, så tjena. Och så där allesammans, nu har jag kommit hem till Filip, jag sa nog det. Jag har i alla fall tagit in alla mina grejer som ligger där nere. Och snart ska vi åka på träning. Den här grabben ska träna. Han ska träna, så jag har lite videoklipp från det, så nu får ni höra det, tjena.
Och så allesammans, nu har vi kommit hem från träningen. Och hur gick det, Filip? Det gick mycket bra. Här kommer ett litet videoklipp. Ja, men det har redan kommit. Jaha, men då kommer det inte alls ett videoklipp. Nej, ja, han hoppade 1,50 men jag missade att filma det. Sabrina! Ja, så... Oh. Filip, vad gör du? Redigerar? I'm redigering. Ja, han redigerar. Jag har varit inaktiv i en vecka nu. Och nu håller jag på att ladda hem lite Fortnite på min Nintendo Switch. Vi ska köra lite Fortnite. Och vi har även käklat, vilket var jävligt, jävligt gott. Så jag vet inte, jag kanske redigerar den här vloggen också. Så ni får upp den här på söndag. Men vem vet, den kanske inte kommer upp på söndag. Den kommer kanske upp någon fan vad du snackar, jag håller på att redigera. Va? Kolla, kolla mitt hår. Kolla, jag klipper ja, det är det du alltid... Kollar du in linsen då? Nej, jag kollar in mitt hår. Okej, kolla. Vänta. Så. Ja. Tja! Jävlar vad konstigt här. Hallå, vänd den på mig. Han brukar alltid kolla in i den vinklingsbara skärmen där. Så nu har jag lärt att han ska vinkla in den där skärmen så att han får direkt kontakt med. För jag är riktigt YouTube-pro. Den där ska du inte ha ute. Ja, han är inga pro, han är inga följare. Så vi har lite videoidéer som till exempel room tour, house tour, nothing, jag har ingen aning. Men vi skulle köra någon slags tour här, så det kommer bli skitkul. Men så just nu ska jag redigera klart, så kanske en video kommer upp idag, vem vet? Yay! 21 viewers. Filip, är du glad? Är du glad? Är du glad? Kolla här. Vad är det för något? Kolla så många. Det är ju 50 pass som är inne så snabbt. Ni får ta och skriva frågor. Så jag ni spammar. Hej, tja vloggen. Vlogga, miljon. Eftersom att Filip aldrig visar sitt rum, så här ser det ut. Boom. Jag tänkte även köra en house-grej så... Ska du köra en house-tour nu? Nej, inte nu. Jo. Och så där allesammans, nu har Filip och jag en live där, vilket är sjukt kul. Nilla för Leas. Va? Prenumerera på min kanal. Men finns inte på YouTube. Vad tycker du om det här? Nilla försöker din matta. Va? Under försöker din matta. Det gör hon alltid. Men ja, i alla fall, jag tänkte avrunda dagens vlogg här, så om ni har gillat den kan ni gärna tumma upp den. Subscribe där nere för fler videos, glöm inte även notisklockan som finns någonstans överallt. Glöm inte klicka på den, så hörs vi i nästa video. Dislika video, fan. Nu blir man aggressiv, nu ska jag minna.